gisen. Vi kör push the bear nu. Det är väldigt viktigt. Jag bor under en brygga. Jag visste inte att du hade sån fint hår. Jag trodde att du hade... Titta. Jag visste inte att du hade byggt en iglo. Är det någon här som är... Du är en kvinna. Då blir jag skitsur om det är sånt. Förstår du? Jag är din kvinna. Ja, du vet var jag bor. Ja, berg. Det ryker med berg. Jag går inte in där. För jag, nej, jag är inte bjuden. Skaffa annan hudfärg. Ja, en kvinna. Ja, så är det. Ja. Ja. När tampongen sitter fast. Ja, kvinnan i ditt liv kom och kyl. Du är helt otrolig. Ja. Jag är byggd sån. Säg, vad? Ja, det heter ju fladdermus på svenska och på ren engelska blir det pussyflaps. Glöm bort. Vänta, nu kommer det.